Nåd och frid ifrån Herren Jesus Kristus. Vi ska bege oss till psalm 91 idag. Och i folkbibeln så står det tryggheten under den högstes beskydd. Och jag kallar predikan för löfte om skydd. Och det här blir del 1. Så det kommer någon mer del senare. Och jag tänkte jag ska läsa hela psalm 91. Den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktige skugga, han säger: I Herren har jag min tillflykt och min borg, min Gud som jag förtröstar på. Han skall rädda dig från fågelfängarens snara och från den förödande pesten. Med sina fjädrar skall han övertäcka dig. Under hans vingar skall du finna tillflykt. Hans trofasthet är sköld och skärm. Du skall inte frukta nattens fasor, inte pilen som flyger om dagen, inte pesten som går fram i mörkret, eller farosoten som härjar vid middagens ljus. Om 1 000 faller vid din sida, ja 10 000 vid din högra sida, så skall den inte drabba dig. Med egna ögon skall du se hur det ogudaktiga får sitt straff. Ty du har sagt att Herren är ditt skydd. Du har gjort den högste till din tillflykt. Ingen olycka skall drabba dig. Ingen plåga närma sig din hydda. Ty han skall ge sina änglar befallning om dig, att bevara dig på alla dina vägar. De skall bära dig på händerna, så att du inte stöter din fot mot någon sten. Över lejon och huggormar skall du gå fram. Du skall trampa ner unga lejon och drakar. Han håller mig kär, och jag skall befria honom. Jag skall beskydda honom, ty han känner mitt namn. Han ropar till mig, och jag svarar honom. Jag är med honom i nöden. Jag skall rädda honom och ge honom ära. Jag skall mätta honom med långt liv och låta honom se min frälsning. Halleluja. Amen. Det sägs att de israeliska rabbinerna påstår att läser man den här psalmen högt 7 gånger, så säger de att om man gör det så kommer tro att bo i ens hjärta. Och det är intressant att israeliska rabbiner som inte tror på våran Herre Jesus Kristus säger att den här psalmen, om man citerar den 7 gånger högt, så kommer tron att bo i ens hjärta. Och det är fantastiskt. På hebreiska så vet ni att när de skriver sina tecken i sitt alfabete, så brukar de lägga lite små snuttar uppe på, lite, vad ska vi säga, krumelurer. Och de där krumelurerna, de har betydelsen av ett svärd. Och det finns ingen annan psalm i hela Bibeln som psalm 91 som har så många såna här extra krumelurer ovanför de israeliska hebreiska bokstäverna. Så att man kan säga att psalm 91 är verkligen ett svärd att hugga bort mörkret ur människohjärtan. Och det står ju i vers nummer 3. Han skall rädda dig ifrån fågelfängarens snara och från den förödande pesten. Ja, är det inte så att djävulen går runt som ett rytande lejon i våra dagar? Kommer han inte att göra allt han kan för att fånga oss som är fåglar egentligen? Vi som är frigjorda genom Jesu verk på Golgata kors, och framförallt oss som är duvor. Vi som är vita och rena i Jesu Kristi blod. Och då är det gott att veta, och man kan ju fundera över det här som står i vers nummer 5. Det står där att
Du ska inte frukta nattens fasor, står det i folkbibeln. Vet ni vad det står i den engelska översättningen? Det står att ni ska inte frukta nattens terror, står det i den engelska bibeln. Och är det inte det som härjar våran värld allra mest? Terrordåd. Olika grupper som på olika sätt försöker göra ner andra människor och ingjuta fasa och fruktan. Och så står det också i vers nummer 5 att vi inte ska frukta för pilen som flyger om dagen. Kan man vara rädd för en träpinne med kanske en metallspets och lite fjädrar i botten eller i bakkant som flyger över himlens mitt på dagen? Tror ni att det var en sådan pil som skribenten såg när han skrev psalm 91? Det tror inte jag. Jag tror att han såg en missil flyga över himlens mitt, raketer. Men vi ska inte frukta nattens terror eller missiler och andra, vad ska vi säga, skräckinjagande ting som flyger om dagen. Och så står det i vers nummer 6, och inte pesten som går fram i mörkret. Ja, har vi inte sett, om vi nu tänker oss tillbaka i historien, så finns det ju pest av olika slag och så vidare, och det drabbar ju mängder med människor. Men vad är det som händer idag? Idag talas det om fågelinfluensa, och det, man kan få ebola och det andra saker som ingjuter skräck i människor. Pesten som går fram i mörkret, farsoten, ja det skulle man väl kunna säga att det är väl cancer. Är inte det en farsot som sprider sig som en löpeld ibland människor och andra sjukdomar, och vissa påstår till och med att de är genetiskt grundade? Men det står då i vers nummer 5 att du ska inte frukta, och då står det nattens terror. Pilen som flyger om dagen. Och i vers 6 så står det, eller pesten som går fram i mörkret, eller farsoten som härjar vid middagens ljus. Med andra ord så innetecknar vers nummer 5 och 6 från morgon till kväll, vare sig det är mörker eller ljus, 24 timmar per dygn så står våran Herre vid våran sida och vill skydda oss. Halleluja! Och det är ju så att det är Gud, säger människorna, som är roten till att det ser ut som det gör i världen. Och det vet vi att så är det inte. Gud styr inte världen. Om Gud skulle styra våran värld så skulle det inte finnas någon sjukdom. Det skulle inte finnas några sjukhus. Det skulle inte finnas några krig. Men däremot så styr Gud sitt rike. Och Gud styr människorna som vill tillhöra hans rike. Och vad var det stod då i vers nummer 1 och vers nummer 2? Den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktige skugga. Och så kommer det i vers nummer 2. Han säger, Herren är min tillflykt och min borg, min Gud som jag förtröstar på. Halleluja! Men tyvärr är det väl så att vissa människor säger att ja, nu har Gud lett mig in i det här problemet. Nu har Gud gett mig den här sjukdomen. Men så är det väl ändå inte, utan den som har sin förtröstan i Herren, han säger att han är min tillflykt. Det är honom jag springer till, det är honom jag söker mitt skydd. Och det är så fantastiskt, mina vänner, att i grundtexten så står det, han säger, i Herren har jag min tillflykt. Grundordet där är bunker. Tänk att få springa ner och gömma sig i Guds bunker, där man då, vad ska vi säga, på 60-talet i Amerika till och med byggde sådana här bombutrymmen som man skulle skydda sig under. Under världskriget i England så hade man särskilda bombrum. Tänk att vårat bombrum får vara Herren Jesus Kristus. Och det andra ordet som det står där, att han är våran borg. I grundtexten så står det Masada. Och ni som har studerat Israel eller kanske till och med varit i Israel, ni vet att Masada, det är ett högt berg, och uppe på det där berget så ligger en fästning. Och den hade romarna mycket svårt att inta, men efter mycket kämpande och strider så lyckades de till slut. Men budskapet är alltså att Herren är både vårat
skyddsrum, men han är också våran fästning, vårat masada högt uppe på höjden. Det är honom vi ska ta våran tillflykt till. Det är honom, och så står det: min Gud som jag förtröstar på. Halleluja! Det här är att ingjuta tro, en deklaration av tro. Kära vänner, varje gång när vi vaknar på morgonen så borde vi känna oss nakna. Nu vet jag inte om några av er är det, men om man ska känna sig andligt naken, känna att det saknas någonting, och få komma till Herren på morgonen och lägga sig i hans sårmärkta händer och säga: du är min bunker, du är min borg högt uppe på klippan. Halleluja! Få bli beklädd med kraften ifrån Golgata kors, att utgjuta tron i våra hjärtan, uttala dessa mäktiga ord, att den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktige skugga, han säger: i Herren har jag min tillflykt och min borg, min Gud som jag förtröstar på. Och nu så ska vi gå lite djupare i vers nummer 1. Det står nämligen så här i den engelska texten, som är närmare grundtexten: den som sitter på den hemliga platsen under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktiges skugga. Så står det inte i svenska folkbibeln, men i den engelska så står det: den som sitter. Och det här ordet sitter, halleluja, det är permanent. Alltså att sitta, att ha ett hem, att vila under den högstes beskydd och vila under den allsmäktige skugga. Men just det där lilla tillägget, den hemliga platsen. Och då är det så här att ordet som står här, högste, det är Elion. Och ordet allsmäktig är Shaddai. Och ni har ju säkert hört talas om El Shaddai. Och El betyder ju Gud. Gud den allsmäktige, det är El Shaddai. Och Gud den högste, det är El Elion. Men ordet som står här för den högste är Elion, och allsmäktig är Shaddai. Och då kommer ju frågan: vad vill Gud säga till oss? Vad är det som är den hemliga platsen? Och då får man faktiskt ta och bege sig till ett annat ställe i våran bibel. Och vi ska ge oss till första Mosebok, det 14:e kapitlet. Och ni vet ju det, att i skapelseberättelsen så står det att Gud sade. Och när man läser vidare så står det att Herren talade. Men när är det första gången som den högste används? Det är i första Mosebok, det 14:e kapitlet. Och när vi kommer till vers nummer 17. Det här sammanhanget, det är när Abraham välsignas av Melkisedek. Då står det i första Mosebok 14 och från vers nummer 17: när Abraham hade kommit tillbaka efter att ha slagit kedolamerna och de kungar som var med honom, gick kungen i Sodom ut för att möta honom i Savedalen, det vill säga Kungadalen. Och så står det då i vers nummer 18: och Melkisedek, kungen i Salem, lät bära ut bröd och vin. Han var präst åt Gud den högste. Här kommer alltså ordet den högste. Och bläddrar vi fram ett blad, alltså ett par kapitel, så kommer vi till första Moseboks 17:e kapitel och vers nummer 1. Där står det: när Abraham var 99 år uppenbarade sig Herren för honom. Det har vi läst många gånger innan. Och det står då: och han sade, jag är Gud den allsmäktige. Här är alltså första gången som El Shaddai står omnämnt. Och i 14:e kapitlets 18:e vers så står det Gud den högste, El Elion. Och då måste ju jag, om jag nu ska tolka Bibeln bokstavligt, läsa det som att det som står i vers nummer, eller i psalm 91, vers nummer 1, den hemliga platsen mellan El Elion och El Shaddai,
den måste ju finnas då mellan det 14:e kapitlet och den 17:e kapitlet. Däremellan borde hemligheten finnas. Och innan vi går vidare så vill jag bara säga så här. Vi ska titta igen på 14:e kapitlet och vers nummer 18. Melkisedek, vem är det? Melkisedek är Jesus. Då står det, då kan man läsa om i Hebreerbrevets 7:e kapitel. Det står då i vers nummer 18. Melkisedek, kungen i Salem. Det är kungen i Shalom. Kungen av hälsa. Kungen av helande. Kungen av frid. Kungen av helhet. Halleluja. Han kom, alltså Jesus Kristus kom utklädd som Melkisedek och var baran ut till Abraham. Bröd och vin. Halleluja! Han bar ut nattvarden till Abraham och han var präst åt Gud den högste. Och lyssna nu, han välsignade Abraham. Halleluja! Och han sa det välsignad vara Abraham av Gud den högste, skapare av himmel och jord. Halleluja! Här kan vi sätta in oss själva. Och han välsignade Viola. Han välsignade Inge och han välsignade Sture. Och den högste, skaparen av himmel och jord. Och då står det fortsättningsvis i vers nummer 20. Och välsignad vare Gud, den högste, som har givit dina fiender i din hand. Och Abraham gav honom tionde av allt. Halleluja! Det här är långt innan lagen gavs, mina vänner. Och här kommer alltså nattvarden i spel. Gud den högste, Elion och tiondet. Ser ni tågordningen? Först visar sig Jesus Kristus och erbjuder nattvarden. Och Abraham blir välsignad av Elion. Och av tacksamhet så ger han tionde. Halleluja! Det här är vägen som Gud vill visa för sitt folk. Han är inte intresserad av lagiska gärningar, utan han vill komma med sin välsignelse. Han kommer med nattvarden. Han kommer med Golgatas seger in i våra liv. Och vi blir välsignade av Gud den högste. Av tacksamhet så ger vi en tiondel av det Gud redan har välsignat oss med. Men låt oss då titta på vad som ligger emellan det 15:e kapitlet och 16:e kapitlet. Vad är det som omtalas där? Det står där i 15:e kapitlet att Herren sluter ett förbund med Abraham. I vers nummer 5 så vill jag läsa och vers nummer 6 så står det så här. Sedan förde han honom ut. Det är alltså Gud som för Abraham ut. Och så säger han, se upp emot himmelen och räkna stjärnorna om du kan räkna dem. Och han sade till honom, så ska din avkomma bli. Och Abraham trodde på Herren och han räknade honom det till rättfärdighet. Halleluja! Halleluja! Och då kan man ju ställa sig frågan, räcker det med att räkna stjärnorna för att bli frälst? Och jag skulle vilja säga så här, idag, jag har i alla fall varit sådan att det här med horoskop, alltså stjärntecken och att man ska uttyda saker ifrån stjärnorna, det där har jag liksom, det är humbug, det där vill inte jag befatta mig med, det är någonting som är avgudadyrkan. Men Herren har visat mig någonting. Och nu får ni förstå mig rätt här. Jag hävdar inte att stjärntecken och jag skulle vilja säga horrorskop. Horror på engelska, det är ju skräck, va? Alltså det är en bild av skräck som kommer ifrån dessa horoskop. Men hur många är stjärntecknen? Är det någon som vet det? Det är 12 stycken. Det är 12 stjärntecken. Och om man står i Mellanöstern, vet ni vilket det första stjärntecknet är? Jungfrun.
Vad är det vårt evangelium börjar med i Matteusevangeliet? Är det inte berättelsen om Maria, jungfrun, som blev havande och födde Jesus Kristus? Vet ni vilket det sista stjärntecknet är om man står i Mellanöstern? Det är lejonet. Halleluja! I Uppenbarelseboken så talas det om lejonet av Judas stam som ska komma och återupprätta sitt rike. Stjärntecknen, mina vänner, det är inte till för dagens stjärnskådare och spejare. Det är Gud som har skapat stjärntecknen för att visa även på himlarymden att hans son skulle födas av en jungfru och att han ska komma och återupprätta riket. Halleluja! Och därför så säger Herren till Abraham: se upp emot himlen. Och när man läser grundtexten så står det inte räkna, utan se om du kan sätta ihop, står det. Se om du kan sätta ihop, alltså räkna ut stjärnbilden, budskapet. Och då säger Herren: så skall din avkomma bli. Med andra ord så visade Gud för Abraham Jesus Kristus. Förlängningen av välsignelse som jag ger dig kommer att leda till Jesus Kristus. Så skall din avkomma bli. Och Abraham trodde på Herren och det räknade Gud honom till rättfärdighet. Halleluja! Tron på Jesus Kristus. Om vi läser i Romarbrevet, om vi läser i Galaterbrevet, så har ni de här verserna citerade. Att Abraham blev frälst genom tron, inte genom gärningar, utan Abraham blev rättfärdiggjord genom tron. Halleluja! Det här är budskapet i det 15:e kapitlet, att vi inte är rättfärdiggjorda genom våra egna gärningar utan genom tron på Jesus Kristus. Och nästa gång när ni slår upp tidningen och ser ett sånt här horoskop så kan ni ropa halleluja. Det talar egentligen om Jesus Kristus, men människorna har perverterat det. Djävulen har lagt tankar i människors hjärnor för att pervertera evangeliumet, och vi behöver ju inte titta upp mot stjärnorna. Vi har ju evangeliumet här. Halleluja! Vad händer sen då? I 16:e kapitlet. I 16:e kapitlet så står det talas om Hagar och Ismael. Hagar och Ismael. Vad kan vi läsa om det någonstans? Ja, vi kan läsa om det i Galaterbrevet. Ska vi gå till Galaterbrevet, det 4:e kapitlet. 4:e kapitlet i Galaterbrevet. Och så håller vi kvar ett finger i 1:a Mosebok. Och då är det Paulus som skriver. Och då läser jag ifrån 4:e kapitlets 21:a vers. Och då säger Paulus så här: säg mig, ni som vill stå under lagen, lyssnar ni inte på lagen? Det står skrivet att Abraham hade två söner, en med sin slavinna och en med sin fria hustru. Slavinnans son var född av mänsklig vilja, den fria hustruns son däremot i kraft av ett löfte. Detta har en djupare mening. De två kvinnorna betecknar två förbund. Det ena kommer från berget Sinai och föder sina barn i slaveri. Det är Hagar. Ordet Hagar betecknar Sinai berg i Arabien och motsvarar det nuvarande Jerusalem, eftersom att de lever i slaveri med sina barn. Men det himmelska Jerusalem är fritt och det är vår moder. Det är så skrivet: gläd dig, du ofruktsamma, du som inte föder barn. Jubla högt, du som inte känner födslovånda. Till den ensamma har många barn, fler än den som har en man. Ni, bröder, är löftets barn, liksom Isak. Och som det var då, att han som var född efter naturens ordning förföljde den som var född i kraft av anden, så är det också nu. Men vad säger skriften?
Driv ut slavinnan och hennes son, ty hennes son skall inte ärva tillsammans med den fria hustruns son. Alltså, bröder, är vi inte barn till slavinnan, utan till den fria hustrun. Halleluja! Hagar och Ismael är det som så talas om i 16 kapitlet. Och om nu Abraham blev frälst av nåd på grund av att han trodde, så står det alltså i kapitel 16 att lagen, alltså Hagars och Hagars barn, inte skall ta, vad ska vi säga, sätta sig högre än Sara, som är frihetens kvinna, alltså nåden. Så vad är det kapitel 15 och 16 vill säga till oss? Om vi nu är frälsta av nåd för att vi tror på Jesus Kristus, då ska vi inte tillåta att Hagar, att lagen kommer in och ska styra och ställa i vårat hus. Hagar ska inte uppfostra våra barn, utan det är Sara, det är nåden som ska uppfostra våra barn. Abraham är alltså en bild på oss som är frälsta. Ska vi vara gifta med en slavinna från Egypten? Eller ska vi vara gifta med den fria hustrun, nåden? Under inga omständigheter får slavinnan komma i en högre position än den fria hustrun. Abraham är gift med Sara. Tro är gift med nåd. Tron är inte gift med lagen. Det är det här som är budskapet. Det är det här som är hemligheten. Att leva mellan El Elyon och El Shaddai. Mellan Gud den högste och Gud den allsmäktige. Och vad är budskapet, vänner? Vi är frälsta av nåd på grund av att vi tror på Jesus Kristus. Låt oss inte falla tillbaka i laggärningar, utan låt oss vila i Jesu Kristi sårmärkta händer och förvänta ifrån himmelen vad inte ett öra har hört och vad inte ett öga har sett, vad Gud vill göra mitt ibland oss. Kära vänner, låt oss vara Sara, Saras man, att nåden får vara våran hustru. Och det här tror jag är ett viktigt budskap, och det är därför Herren har lagt det på mitt hjärta. Barnen, vi vill att det ska bli väckelse, vi vill att människor ska bli frälsta, och då ska inte Hagar vara den hustrun som ska styra och ställa. Och ni känner till hur det gick till. Hagar liksom nästlade sig in, och hon, vad ska vi säga, skröt inför Sara: det är jag som har fått en son. Alltså när mänskliga gärningar får komma och skryta, bara för att Gud inte har kommit ännu med sina handlingar ifrån himmelen. Varför väntade Gud? Gud väntade in i det sista. Och det är det som sker i kapitel 17. Det står där i vers nummer 1. När Abraham var 99 år. Kära vänner, då fanns det ingen mänsklig möjlighet längre. Det fanns ingen mänsklig möjlighet att Abraham skulle få barn. Då uppenbarade sig Herren för honom och sade: jag är Gud. Och vad säger han? Den allsmäktige. Halleluja! Vilket ord! Ingen människas makt, ingen människas styrka eller kraft, utan den allsmäktige, han som har all makt i himmelen och på jorden. Han kom och välsignade Abraham. Halleluja! Och är det inte det här vi väntar på? Är det kanske inte till och med så vi känner det? Att det finns ingen mänsklig möjlighet längre. Men halleluja! Den allsmäktige har tagit sin boning i våra hjärtan. Vi tillhör honom, och redan nu i denna stund så är vi placerade på Gud den allsmäktiges högra sida. Halleluja! Och vad gör det? Vad är djävulens position till oss då? Om vi nu är placerade på Gud Faderns allsmäktiges högra sida i Jesus Kristus, vart är djävulen då? Han är långt,
långt, långt där nere under våra fötter. Halleluja! Men budskapet, mina vänner, låt oss gå tillbaka till psalm 91. Vad är det det står? Psalm 91 och vers nummer 1. Vad är det står? Den som sitter. Halleluja. Den som sitter, och nu vill jag tillägga då, på Gud Faders allsmäktiges högra sida, på den hemliga platsen, han är under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktiges skugga. Och han säger: i Herren har jag min tillflykt och min borg, min Gud som jag förtröstar på. Halleluja! Halleluja! Kära vänner, låt oss fortsätta att sitta i Guds nåd. Att sitta emellan det 14:e kapitlet och emellan det 17:e kapitlet. Låt oss få känna att vi är rättfärdiggjorda, inte av våra egna gärningar, utan genom vad Jesus Kristus gjorde på Golgata kors. Och låt inte laggärningarna komma in. Låt oss inte tro att vi ska kunna prestera någonting inför Guds ansikte, utan låt oss vänta att få bli ledda av den helige ande. Att vi får vara befriade från lagen och att friheten som den helige ande ger får bo inom oss. Halleluja! Halleluja! Och jag uppmanar er var och en att läsa psalm 91. Nu kanske det dröjer någon vecka innan jag får möjlighet att predika igen, men jag ska fortsätta med del 2 då, det lovar jag. Låt oss prisa Herren nu.